Hallå där och hjärtligt välkomna ska ni ha till avsnitt 46 av BE Pro-serien där det inte är många matcher kvar nu på den här säsongen. Vi ska åka och gästa Chicago i en oerhört viktig match. Ni ser att Chicago jagar oss. En match mer spelad, 80 poäng. Och vi har 73 spelade, 82 poäng. Sen har vi Ducks där, Maple Leafs, Oilers, Calgary. Tufft spelschema naturligtvis. Och sen viktiga matcher såklart mot Arizona Coyotes, mot Dallas Stars. Och sen avslutar vi mot Nashville Predators som är bottennapp i vår division. Och förhoppningsvis då så har Winnipeg lyckats vända runt där på någon vänster så att vi plockar en slutspelsplats ändå. När vi trodde det var över, när vi trodde att vi skulle få en trade och hela den här biten. Så det gäller att kliva in i det här och göra skillnad helt enkelt. Men matchen mot Chicago, det finns väl inget snack i att vi inte borde spela den. Vi åker och gästar gamla arenan. Det är våra gamla fans naturligtvis som ska kolla på McFrull. När han nu är uppe i 93 rating och är bäst i det här laget och är snudd på i kapp nu. Elias Pettersson då helt enkelt. Så. Mm. Det här ska bli ruggigt intressant faktiskt och se lite vad vi kan gå för i den här matchen. Elias Pettersson, Lukas Rajcel och vem är det som har ersatt oss då ute i höger? Vi får återkomma om den. Det är Bennett. Där då, McFrull! Stauber tvingas blockera och vi har ett läge direkt i den här matchen. Det är Bennett som har ersatt McFrull och jag kan tänka mig att det inte är riktigt samma kräm i de handledsskotten som McFrull har. Om det är så att ni är så pass långt i den här serien att ni kollar på avsnitt 46 så är det otroligt uppskattat om ni vill tumma upp den. Och sen involverar jag naturligtvis i kommentarerna. Oh, du tog ett bra skott! Så vi krämar ihop Reichel där, men Bennett driver ändå ur den i zonen och vi fastnar på spelare. Ni får jättegärna om ni vill. Tumma upp då. Videoklippen naturligtvis. Och jobba in lite, kanske lite extra boost på det här. Jösses. Fick en rejäl tackling av Jones. Elias Pettersson får sen köra då McFrull åt det hållet också. Vi kan driva in i zon. Vi kan driva in i zon. Fastnar där. Bennett börjar om och vi går på byte. Men jag har ju märkt att det hjälper lite grann i alla fall om de som är involverade i det gör på det sättet. Så uppskattar i alla fall. Fortfarande mållöst efter 11 minuter spelade, 9 minuter kvar. Vi har powerplay 14 sekunder till. McFrull utgår ju då till vänster. Vi ser om man kan få pucken. Nej, men vi lyckas ändå blocka den där. Jajamän! Ah, det kanske är lite för uppenbart och det är inte så svårt att... Oh, det där är rätt fult ändå nästan. Nu då. Ja, flyttar ut den till vänster. Kuzmenko. Fanns ändå att skjuta där. Bennett har tagit min position. Gör det också bra genom att få in den till Stevenson i zon. Men, nej men om du hade vunnit... Ja, det där är inget bra. Däremot så kan vi smyga lite grann här och vi har... Offside, okej. Står och väger lite grann. Ingen som riktigt har tagit taktpinnen i matchen kanske. Jag tycker vi har satt lite tryck när vi varit inne nu, men... Kom igen då, McFrull. Bra. Spela upp den på kanten där. Jajamän. Och så bort det! Oh, det är inte dumt ändå. Kuzmenko, du försöker. Vi poka. Kanske vinner den duellen efter sarg. Det gör vi igen, ja. Bra. Hallå! Plocka mig som att jag vore potatis, ju. Oh, McFrull! Oh, vad nära... Vi vänder runt. Jajamän. Och så gör vi... Så där trodde jag. Bra. Jag pokar den till Kuzmenko. McFrull. Skjut på egen. Bortre. Retur. Ah, han är trött också. Nu lyckas han vända istället. Bennett åt andra hållet. Vi får jobba hem som första forward. De andra går på byte. Härlig poke. Det är kanon. Och vi går på byte. Fabri driver in i zon. Oh, det kan bli någonting. Jag trodde ändå att han skulle kunna göra något där. Vi leder med 1-0. Vänta. Är jag så loss att jag missat att vi gjorde 1-0? Och nu är vi 2-0. Villard gör mål. Men jag är så lost alltså så jag missat att vi gjorde... Att vi gjorde mål. Jag tackar. Jag tar emot naturligtvis att vi leder med 2-0 nu på bortaplan, men... Jag trodde ändå jag skulle vara lite mer vaksam i det här läget. Han har varit grym på TK än så länge i alla fall. Vunnit i princip allt mot Pettersson. Då blir det naturligtvis inte så där, utan Broberg kan driva upp den. Men bra, Kuzmenko kommer väl... Väl samlad, försöker på en fint där, lyckas inte, Broberg vinner tillbaka. Bennett kommer försöka spela ut den till vänster. Nej, driver på egen hand. Kommer åka på en höfttackling från McFrull. Nu gör vi bra. Nu är vi bra. Elias Pettersson tvingas börja om och gör det ändå inte jättebra. Perfetti vill in i zon. Jag låg lite offside, får tillbaka den där kanske. Spelar upp den. Åh,
Nu då, ta ett skott. Spela upp den igen. Du hinner skjuta. Nej, det gör du faktiskt inte. Lukas Reichel istället åt andra hållet. Så jag ska vara ärlig, man saknar ju lite den här Chicago-lineupen alltså. Jag behövde väl kanske den förändringen att... Kuzmenko. Bra. Jag behövde väl ändå förändringen. Men första! Staber hade inte riktigt flyttat över. Men man saknar ju ändå det här gänget. Jag tror att hade vi varit i Chicago kvar så kanske vi hade haft en bättre säsong än vad vi haft med Winnipeg nu. Men det är väl vad det är på något sätt. Josh Morrissey har en... Han har gjort 50 assist. Det är ruggigt starkt alltså. Inga mål här. Halvvägs genom matchen. Men vi har ändå tvåmålsglapp och vi ska se vad coach vill. Vi pressar dem för att sluta inte nu. Jag ska göra mitt bästa, va? Jag ska göra mitt bästa. Det vore så gött om vi kunde klara slutspelsplatsen. Jag hade tyckt det var så kul om vi hade löst slutspelen i Winnipeg. Och det känns som saknaden hos er har varit att vi inte gått riktigt hela vägen. Och vi har möjlighet faktiskt att göra det nu. Vi har ju ett bra läge. Och det här är ju på något sätt kanske matchen som avgör om vi tar oss dit eller inte. Vinner vi den här så har vi liksom åtminstone ett 4-poängsglapp på Chicago. Oavsett om de vinner sin hängmatch eller inte. Eller vi är med, jag menar, oavsett om vi vinner vår hängmatch. Det är bra! Och så... Kuzmenko passar bra till McFrull. Chippen över. Det där är lurigt. Det där är riktigt lurigt alltså. Men de lyckas ändå få med ut den via Formenton. Och Clark. Clark kan driva in. Ta ett skott där. Bra räddning ändå. Spela. Jajamän. Spelar vi ut den till Perfetti. Perfetti spelar tillbaka. Perfetti tar ett eget avslut. Spelar i runden. Härligt. Vad gör vi här? Vi spelar ut till back. Finns inte där. Då går vi på byt istället. Inget vidare där. Inget vidare. Vi backcheckade absolut bra. Vi kom ner i båge. Kunde bygga upp det igen. Men det blir inte mycket mer än så. Nu ska vi se. Det är målet något håll. 3-0. Ingen aning om det som nätar. Men vi har 3-0 och så en minut kvar av andra perioden bara. Det här är ju bra. The captain of this... Okej. Det är inte mig de pratar om. För de pratar om... They're used to be down. Okej. Och det är inte läget just nu i alla fall. McFrull. Kommer med en snurrfint. Får ändå in den. Men det blir istället kontring för Stevenson. Jagar i kapten. Egentligen håller på rätt sida. Bara Jones får inte göra mål i det läget. På Helleback. Jösses. Donovan. Håll den. Vi var all over the place i det försvaret. Alltså jag tittade mer på pucken min egen gubbe. Kan jag välja att säga. Och där har vi tur. Där har vi riktigt tur att det inte blir mål. De hade dundertryck där och då hade de haft häng på som de hade gjort 3-1 inför 3-3. Men istället så har vi 3-målsöverläge. Och det här borde vi... Jag har sagt förr att vi borde kunna segla ut och så gör folk mål liksom på 3 mål på 3 minuter. Helleback, släpp ut. Åh, vad dumt det var. Men det löser sig ändå. Försöker ändå kriga sig in. Gör det bra också! Jösses, vad hårt. Morrissey. Vi håller den här inom laget. Vi spelar upp den då. Det är bra. Och är med på styrning. Försöker ändå. Jones lyckas spela ut den till Lukas Reichel. Och vi går på ett relativt snabbt byte medan han dumpar puck. Och det är gött om vi kunde få in någonting också. Eller vara inne på någonting framåt. För nu har det varit liksom 3 andra kedjor som har gjort jobbet i det här liksom. Vart är vi då? Där är vi. Jösses vad jag åkte bort med. Radish. Vi är ändå där och blockar, va? Är vi inte det? Chippar ut en. Hallå! Perfetti fri! Perfetti, kan du kriga in den? Ja, jag såg att ni letade passen till McFrull. Håller i den fortsatt. Nu spelar vi upp till back. Det där är bra. Skottet, styrning, stolpen. Egen retur. McFrull då? Var inte riktigt meningen att göra det där. Missar också pucken, det där är ju slarvigt. Vi är sist hem så vi kan gå på byte. Radic driver in, kan vi hålla den på rätt sida? Verkar göra det. Vi ser om det händer någonting mer här. Det gör det inte, 7 minuter kvar. Det här borde ändå kunna gå att lösa. Men jag tycker inte riktigt vi får till det. Jag måste... Hade varit gött om vi... Stevenson åker på en riktig körare av McFrull. Det kan man lugnt säga. Spela då. Vad hände där?
Vi åker och hämtar den, vi spelar upp till back igen. Vi är ju riktigt med i den här matchen. Tydligen så håller han efter sarg. Så får man tydligen göra, hålla fast motståndaren trots att han inte är puckförande överhuvudtaget. Ja, du måttar slagskott, gör det du. Nej, hallå! Så vinner han den också. Andra pucken. Det här är bra. Kuzmenko! Oh, vad bra pass det här är! Vi får vrida upp ändå. Ja, får en tackling där. Hej, Nola. Nej. Radic försöker igen och vi går på byte med 4 minuter kvar. Får vi spela någonting mer nu sista medan de jagar? Eller är vi klara för matchen kanske? Han skulle kunna vila oss resten. Men vi får komma in, okej. 2 kvar. Händer det någonting liksom? De lyckas ju inte skapa något vidare, känns det som. Bennett får sig en tackling av McFrull. McFrull med en fin dragning! Och kan få en eventuell assist då på att det blir retur där kanske. Villardi. Jag hittar här. Nej. Jag försöker ändå göra någonting av det. Lyckas inte riktigt. Ben kan gå åt andra hållet istället. Där går vi in på nytt. Oj! Va? Det där är det märkligaste målet jag har gjort. Vad hände där? 46:e målet den här säsongen. Ja, men lägg av att det där blir mål. Kolla. Ångvält. Offensiv tackling. Samtidigt som pucken går in i mål. Och Jaspers är nöjd såklart. Vi vinner den här matchen komfortabelt med... vad jag tror i alla fall 4-0. Vi ska se om vi spelar vidare också. Det gör vi. Det är vi absolut. Vad har vi, minuten kvar eller? Någonting sånt. Och vi går upp 25 sekunder kvar. Och vi går upp i skytteliga ledning. Med det målet. Det är gott att se. Vi har ju smattrat in en del puckar medans laget då inte heller har... eller men jag inte har styrt laget då. Morrissey. Onödigt att släppa in en. Släpp ut den. Bara för att få tiden att ticka. Nej, bra. Vi driver upp. 3 kvar. Bra Perfetti. Bra Morrissey. Bra, härligt. Och vi plockar hem en tydlig och fin seger. Och kan ta det här vidare naturligtvis. Det här är riktigt gött att se. Och nu kommer vi försöka simulera några matcher här för att förhoppningsvis då hålla fanan högt. Och ta oss till slutspel, för det är det vi vill. Vi har liksom inte riktigt fått chansen i slutspel, men nu har vi möjligheten här. Skönt också se att vi lyckas göra mål i den här. Vi ska se kalendermässigt, det är måndag vi missade söndagsträningen där senast. Eller så hade vi den i förra, nu har vi Anaheim dagen efter. Nu vill Gardner, ja men jag får nästan... kan vi leta oss ur den här utmaningen på något sätt? Det är svårt att göra 50 mål i dagens hockey. Väldigt få spel lyckas göra det. Vad är det som gör det till? Min målsug är större än någon annan, så jag lever för att se pucken letas in. Är det säkert att det är det största målet att slå 50 mål i slutet av säsongen? Jag spelar för att göra mål. Det är målskyttarnas rubriker och feta lönecheckar. Det låter ju drygt att säga det. Ja. Avsluta säsongen med 50 kassar. Vi försöker. Men det tror jag vi kommer kunna få även om inte vi spelar så mycket. För han gör ju mycket mål även när vi simulerar matcher. I och med att han har blivit så pass bra. Så vi simulerar matcher mot Anaheim Ducks. Och ser om vi kan vinna där. 1-1. McFrull gör mål. 2-2. Hej Nola. Kom igen. Kan vi hålla det i tredje nu? 3-3! Och så förlängning då. 3-3 och det straffar. Då torskar vi säkert. Nej, vi vinner den! Och McFrull gör mål på straff! Oj, vad märkligt. Nu har vi verkligen etablerat här. Gardner vill snacka igen. Var det tillräckligt då att nå 50 baljer? Med 3 matcher kvar i säsongen är det bara nå efter Richard Trophy. Målskytt har alltid varit viktigt för mig, för att säga att laget ska vinna. Det gör vi väl så då. Tror du kan övervinna det för att ta målgörartiteln? Det är inte omöjligt, men inget jag jagar. Jag spelar som vanligt, jag vet att vi avslutar. Vi gör sådär. Hoppas du avslutar den säsongen starkt. Tack, vi ses senare. Det hoppas jag också, för vi vill ju verkligen då som sagt ta oss till slutspelet. Det är ju på något sätt... jag vet inte, det känns så oerhört viktigt för den här serien att vi kan få kliva in i det här slutspelet. Toronto är nästa, simulerar den. De har 42 segrar, de är 7 totalt. Det kan bli tufft på deras hemmaplan. 2-0. 4-3! McFrull gör 1. Tredje perioden då. Ja du!
Ja, och du, det här är helt stökigt att det går så här bra. Har vi Edmonton i nästa, de är etta totalt. De kommer att besöka Winnipeg. Vad händer då? 1-0. 1-0 och tredje perioden då. 3-3. Och så kollar vi förlängning och vi vinner. Vad är det här? Jag har inte ändrat någonting i svårighetsgrad eller något sånt där. Det är liksom, det har bara fortsatt och det är som att spelet bara har insett hur bra det här går. Han kommer att prata om streaks, tror jag. Det här har varit en av de bästa raderna hockeymatcher jag någonsin varit med om. Njut av det medan det varar. Vi har förtjänat av segrarna. Vinstsviten var inte möjlig utan lagets ansträngningar. Jag ser inte fram emot hur långt vi kan ta den här sviten. Vinn nästa match. Vad vi än gör verkar vi alltid vinna ändå. Det är ett tecken på ett bra lag. Ett lag som hittar olika sätt att vinna. När allt kommer omkring handlar det bara om att vinna. Jag måste offra min egen statistik så jag gör det. Okej. Okay. Jag säger bara lycka till, men jag tror inte att du behöver det. Vi ses senare. Fattar inte exakt. Vi fick ingen utmaning i alla fall. Vi kanske är bra. I och med att vi inte ska försöka spela allt för mycket matcher här nu. Men vi är väl inte klara för slutspelen. Även om vi är fortsatt vunnit nu, eller? Ska vi snacka med Gardiner igen? Har vi passerat 50 baljer nu, eller har vi gjort mål? Rocket Richard... Men jag... Ett par bra matcher. Men jag vill prata om det. Jag fattar inte. Han, ja, det är nyss frågan om Richard Trophy. Det är inte så att vi gör ett mål nästa match är tydligen målsättningen. Ja, okej. Vi har ju inte jagat den så galet mycket. Så jag vet liksom inte riktigt hur han... Hur han tänker här, men... vad är det som sker? Varför vill alla snacka med en? Vad vill McKay nu då? Din läkares kontrakt går ut. Ska vi förlänga snart? Passningar plus 2 handöger. Ja, absolut. Jag tar tag i det. Det är bra det. Tack, Taylor. Och så ska vi försöka... Det där är ju skitbra. Jag tänker att vi ska försöka då boosta upp också inför slutspelet sen. Vi sparar och sen lägger vi då booster inför slutspelet om det är så att vi når det här nu. Nu kan det ju inte vara någon mer som pratar med oss. Riktigt sjukt alltså. Och det är söndagsmatch och vi har fått lite träningar. Det är Calgary. Och vi är tvåa då i vår division. 90 poäng. Och nu är det alltså då Chicago som jagar och de har 84 med en match mer spelad. Och det är liksom, det är inte mycket matcher kvar så vi bör verkligen kunna klara detta. Vilket är jäkligt sjukt. Många träningstimmar har 7. Vi lägger in dem också. Vi har jobbat på skridskoåkningen så jag tycker vi fortsätter ju jobba där. Och sen har vi sprinter också. Men vad hade vi nu då? Vi hade alltså Calgary Flames i nästa och vi simulerade den också. Vi behövde göra ett mål i den här då. För att klara utmaningen. 2-0, McFrull har gjort mål. Ja. 3-2, de har vänt runt, ska vi se då. 4-3! Det tar streaken för Winnipegs slut och vi förlorar den matchen. Lite synd. Gardiner vill snacka, han kommer ju vara nöjd att vi gör mål förmodligen. Du sa att du skulle ha det till spel. Gör ett lyckat löfte. Ja. Som sagt, mitt sätt funkar bra. Det finns ingen anledning att pröva någonting. Vad snackar de om liksom? Vi har ju klarat det här. Vi gjorde ju mål. Och så Jaspers vill snacka också. Vad vill du då? Jag ska gå också saker. Sen ser ut nu. Missar vi slutspelet? Jag vill att du gör något av det. Kan jag lita på det? Va? Vi tar oss till slutspel. Ingen. Jag vill bara att inska ansvaret. Det är överhängande risk att vi inte klarar det. Skojar du med mig? Så ska det låta. Vad snackar han om? Nå slutspel och vinn första matchen. Men kan vi... Ja, jag orkar inte höra han som snackar i bakgrunden. Jag ska försöka få tyst på honom. Jag fattar inte vad han menar. Vi är ju, alltså det är det här jag stör mig lite på i BPro, att de är helt off. De är liksom helt off. Alltså vinner vi mot Arizona så är det ju chill. Och sen har vi också Dallas där. Kolla nu. Om vi lyckas vinna den här, det vill säga. Men det borde vi göra. 3-0. McFrull har gjort 2. 3. Kom igen då. 3-5. Shit.
Vänta då, och Dallas då. Oj, det här kan ju bli spännande på riktigt, du. Eller? Vad händer nu då? 90-87-84. Vi måste nästan in i tredje perioden i alla fall mot den här mot Dallas. Ja. Här är ju wildcards. Så det är inga wildcards som kommer rulla in i vår division om man säger så. Men det borde ju ändå gå vägen, va? Jag ser liksom inte hur det här... Det är 6 poäng upp. Det är 6 poäng upp. Det borde ju inte vara något problem. Vi går in i tredje om det behövs mot Dallas. Gör vi. 1-2. 3-2. Ja. Låt oss göra skillnad då. Alltid in mot Robertson, Heiskanen, Hintz. Vi har spelat mot dem så många gånger genom hela den här karriären och vi ska fortsatt bara göra liksom kaos med det här Dallas Stars. Kom igen nu, McFrull. Spetsar vi till formen lite inför slutspel. Vi ska bara dit liksom. Det finns inget annat. Tackla Pettersson lite grann. Robertson driver in. Hintz där. Försöker täcka puck. Tar ett skott. Bra räddning från keeper. Drew in där. Jag finns i fickan. Om du vinner puck. Jag finns i fickan. Nej, tar jag upp min back istället. Nytt slagskott. Bra täckning. Den vinner McFrull. Härligt Kostisberg. Kuzmenko. Kuzmenko, du måste få ut pucken ur zon. Du måste få ut pucken ur zon. Drew in till Hintz. Hintz gör mål. På riktigt, Kuzmenko. Jag gör nästan... Det är brutalt dåligt spelat från min lagkamrat. Du måste bara... Du måste, om de har haft tryck så måste du bara flippa ut en sarg ut. Gör det enkelt för dig. Ska hålla på och krångla där. Helt fel läge att hålla på och krångla alltså. Conor McDavid på väg på att bli första att passera 100 poäng också, såg man. Med några matcher kvar. Nu har vi 2 mål upp alltså. Kuzmenko. Hints. Vi driver in McFrull. Ah, jag finns perfekt. Jag finns. Jag laddade alltså. Laddade deluxe så vi får en fin tackling. Kan vi hålla den i zon kanske? Nej, Lundqvist lyckas plocka ut den istället. Nästan fri mot målvakt. Back jobbar hem. McFrull jobbar hem. McFrull täcker av ytan centralt. Den får in en... Vad är det här? Kom igen att Chicago torskar någonting. Det är ingen idé att vi försöker jaga kapp 3 stycken mål, inte. Nej, besviken deluxe. Jag trodde vi skulle kunna vara med och påverka den tredje perioden. Tappar vi in 2 stycken när vi spelar, liksom. Simulera till nästa match. Hur ser det ut då? Kings. Nu då? Winnipeg där. Alltså det är så sjukt att det inte är... Är vi klara? Jag fattar inte. Är vi klara? Eller vad händer liksom? Jag fattar inte exakt om vi är klara. Vi har ju en match med... Ja, de har ju spelat 81 för tusan. De kommer inte komma ikapp. Vi har ju hängmatch kvar ju. Ja, men då spelar det ingen roll. Då spelar det ingen roll. Vi kan simulera matcher mot Kings. De ligger 8 totalt. Vi är 17 totalt. Kolla här. Nej. Och vi kommer inte i kapp heller. Det här var ingen bra. Kan vi avsluta säsongen med att vinna en match i alla fall då? Eller hur? McKay vill snacka. En match kvar. Vi ser vad han vill då. Jag såg att kontraktet med din affärsagent är på väg. Ska jag förlänga? Det är smart. Jag har investerat pengar. Tack för att höra. Om jag väljer att förlänga kan jag ta hand om det själv. Okej. Okay. Det är ju jättebra. Tack, Taylor. Det löser han. Pengar där. TV-agent. Varför stod det affärsagent? Sen tog det... Okej. Okay. Det var TV-agent alltså vi förlängde med. Och nu har vi då sista matchen mot... mot Nashville. Kom igen då. Gör det här bra nu. Avsluta fint. Bra. 2-0. Och så sista. Det här borde vi kunna hålla i kapp. 1-2. Vi vinner sista i alla fall. Viktigt. Och då får vi se vad som sker. Grundsäsong är slut. Och det står att det är lågsäsong. Men Gardner vill snacka. Och vi ska se vad det är. Du handlar om målen, du har levererat. Hur känns det att ha haft en säsong med 50 mål? Vi gör alltså 51 mål, 37 assist, 88 poäng.
Och då har vi också varit skadade i ett gäng matcher. Alla gillar anfall. Fans, hoppas att jag har fler mål av dig. Vi ses. Amen. Följare och egenskapspoäng plus en. Det är bra. Det gillar man. Att vi plockar in en sån plus. Så kanske vi kan boosta lite grann här nu. Jaspers vill snacka också då. Vad vill du då? Du anpassar dig bra där ute. Känns det bra att inte nöta bänklik? Ärligt talat känns det toppen. Jag är till mycket större... Jag fattar inte alltså. Utvisningsbås. Jag har nöta bänk. Utvisningsbåset. Okej, okay, det märks. Jag glömmer att jag tänker prova nya spel. Ah, okej, okay, så då har vi fått boosten där då. Från den där Lady Byng. Eller? Vi får upp det i alla fall där. De snackar och ser onekligen lite nöjda ut ju. Grundsäsongen är slut, simulera. NHL-säsongen är avklarad. Stoppa simulering. Vad vill Jaspers nu då? Vad snackar de om nu då? Du, jag vill att du fokuserar, gör ditt yttersta mot motivera laget. Vi kan vinna det här och ta hem pokalen. Nå slutspelsfinalerna med högt formbetyg. Mycket högt. Vi är redo, vi ska vinna det här och laget ska göra. Du har högt självförtroende. Det är sånt som vinner slutspel. Buss på, tack, vi fixar det här. Nå slutspelsfinalerna med högt formbetyg i de fem matcherna. Okej. Okay. Yes. Yes, yes. Vilka har vi nu då? Se där ja. Arizona möter vi alltså. Grattis i slutspelsplats och kaptensroll. Du har laget och spelat utmärkt i år. Många gillar. Tack, jag och de andra gör vårt bästa varje dag. Och tycker det syns, då blir spelat laget taget. Nu ut till lagkapten om inte var. Nå slutspelet tre gånger till med det här laget. Född ledare. Jag kan inte be om ett bättre lag. Räkna med om vi gör om det. Vinn Stanley Cup en gång till. Shit. Alltså grejen är den här typ. Jag känner mig bra och laget är grymt. Skulle något att ändras, ja, då får det väl vara så. Jag vet inte om man vågar vara kvar i det här laget. Riktigt, om jag ska vara ärlig. Jag orkar inte höra han i bakgrunden. Kan vi snälla plocka bort han i bakgrunden förresten? Vi får lite minus på lagkamrat, men det är... Jag vågade inte riktigt bygga på det där för mycket alltså. Kanske jag skulle ha gjort, men jag vet inte. Jag känner inte för Winnipeg efter den här säsongen ändå. Nu får vi lite tyst på honom där. Så det är en ny utmaning från Jaspers. Vi ska nå finalerna där. Vi har Arizona Coyotes i då första slutspelsrundan. Vi har en ny förmåga att låsa upp. Vi har egenskapspoäng. Vi har massa förmåner. Och det ska bli alltså på riktigt ruggigt intressant att kliva in i det här slutspelet. Det är en bästa 7, det matcherna spelas varannan dag. Gissar jag i alla fall. Jajamän. Och det är 2 dagar kvar till... simulera till nästa match. Får vi se om det är någon mer som vill snacka inför det. Det är inte så! Tanken är alltså då att vi ska försöka involvera oss kanske i alla matcher. Jag vet inte, på ett eller annat sätt. Simulera fram till tredje period och sen spela tredje period typ. Det borde vara kul, om det inte är så att det står 5-0 åt ena hållet eller vi ligger under med. Alltså, så länge man kan vara med och påverka så tänker jag att tredje period är kul att hoppa in i. Då borde vi hinna spela en runda i varje avsnitt i alla fall. Och förhoppningsvis kan vi nå en bit nu. Vi är i slutspel med Frolle McFrull. Det trodde man verkligen inte när jag blev skadad innan deadline när vi ville byta klubb. Så vi har definitivt gjort ett uppsving i serien. Tack så otroligt mycket i alla fall för att jag kollat på dagens avsnitt. Det kanske blev lite kortare än normalt sett, men jag kände att det här är ett bra ställe att pausa på. Och så hörs vi i nästa. Ta hand om er så länge. Så ha... Nej, jag vet inte hur jag avslutar det. Ni får... Ha det gott på er. Hörs vi i slutspel. Hej!